Vi måste pröva gränsen mellan att vara inne eller att vara ute i förhållande till de politiska partierna. Det vi ser i vår forskning när vi följer ungdomar över 6 år, det är ju att det är en väldigt vilseledande uppdelning i får och getter. Därför att det finns förvisso de som är robust, långsiktigt, genuint passiva. Men de allra flesta går in och ut i olika aktiviteter över åren. De kanske är passiva 1 år eller 2 år eller 3 år, men sen har de 4 eller 5 eller så. Då får de någonting som gör att de ändå går in och manifesterar ett engagemang, en protest i form av en namnunderskrift eller ett upprop på internet eller en demonstration, eller de går in och talar på ett möte eller organiserar själva ett möte eller sätter igång en aktion för en kompis som håller på att bli utvisad från den skola man går och så vidare. Men sen så drar man sig tillbaks då i ett standby-läge i väntan på nästa anledning att ge sig ut. Och det är delvis en följd av att den svenska demokratin är relativt välskött. Så att den faller på eget grepp, så att säga. Vi skulle vilja ha aktiva medborgare enligt den här normen då. Men å andra sidan sköts den svenska demokratin lite för bra för att motivera folk till att bli engagerade på det där gamla sättet. Ja, det är en väldigt bra och svår fråga, därför att demokratin opererar relativt intakt och oförändrad. Vi firar om 4-5 år dess 100-årsjubileum. Och väldigt mycket av det vi hade 1921 ligger kvar. Val, politiska partier och sådana grejer, ungdomsförbund och sådär. Men det vi måste fundera på är, håller den modellen? Är det en uthållig demokratiform som vi har funnit? Är det den slutliga? Och då kan vi fundera på varför allt färre människor går in i politiska partier och i politiska ungdomsförbund. Om vi utgår från att vi behöver politiska partier, måste vi inte då vara mer energiska och nyfikna och aktiva och kreativa för att hitta de människor som kan befolka de gamla eller de nya partierna? Så att vi måste pröva gränsen mellan att vara inne eller att vara ute i förhållande till de politiska partierna. Så där tror jag det behövs väldigt stora innovationer. Man hade ju önskat sig att de vore fler och att de vore mer spridda i samhället. Men det finns ju samtal om hur demokratins framtid ska se ut. Och jag tror att de kommer att intensifieras i samband med 100-årsjubileet. Vi jobbar på olika sätt också för att det ska bli en reflektion kring vart vi gör av demokratin de nästa 100 åren. Så absolut att det behövs samtal. Och där behöver vi alla som medborgare, som forskare och så vara med. Det behövs också incitament, alltså stimulans för partierna då som spelar huvudrollen att förändra sig. Och de har inga sådana. Därför att det går så bra för de politiska partierna. 4 av 5 väljare röstar på dem. Och det är internationellt sett en suverän siffra. Så att så länge de får röster så sitter de väldigt trygga i båten. Och de behöver inga medlemmar strängt taget. Så att ur den synvinkeln så har de riggat det här väldigt, väldigt bekvämt. Men någonstans så tror jag att också de vill att den svenska demokratin ska fördjupas och inlämma också de som idag anser sig själva stå utanför. Och som inte frivilligt gör det, utan som har tvingats att exkluderas därför att de av olika skäl inte passar in. Det är ju så att tillit byggs av en trovärdighet i samhällsbygget. Vi måste tro på att institutionerna inte är korrupta, att de är transparenta, de är ansvariga,
de fifflar inte med skattemedel och så vidare. Men vi måste också ha en tillit till våra politiska företrädare. Så att inte de betraktas som sådana som inte bryr sig om sådana som jag. Vi har en grupp i våran stora studie som just där är desillusionerade. Som har väldigt mycket antipolitiska känslor. Som avskyr politik. Som säger att politikerna struntar i folk som mig. Och det är naturligtvis ett jättestort arbete för de politiska partierna att övertyga dem om att de finns också till för deras skull och att deras perspektiv också måste finnas med och genom en politisk pedagogik förklara varför Sverige ändå ser ut som det gör och vad de hoppas kunna skapa för förändring i det här landet så att de här som uppfattas som förlorare möjligtvis också kan uppfatta sig som vinnare på lång sikt. Mötet med en lärare är ett exempel. Att man möts av en skola som behandlar en annorlunda än vad hemmet gör. Man tillåts göra saker, man lyssnas på, man blir inte förlöjligad utan man har ett ord med i laget. För människor som kommer ifrån helt andra hem där andra familjekulturer gäller. Så är skolan en stor befrielse. Och det är ett sånt exempel. Och det kan också finnas kompisar. Det kan finnas föräldrar som gör köksbordet till världens naturligaste plats att tala om vad som händer utanför hemmet. Och som på det sättet blir det här växthuset för samhällsengagemanget. Nej, men innovationen, det handlar ju om att de politiska partierna måste anstränga sig mer för att få kontakt med civilsamhällets aktivister. Det finns så mycket kunskap, så mycket passion, så mycket energi där som i ett större sammanhang skulle kunna bli väldigt, väldigt mycket en energiladdning också av de politiska partierna. Också mötas och stöpas och ifrågasättas givetvis. Men mer energi, mer idéer, nya ansikten, nya kroppar, nya identiteter. Och det tillhör demokratins läckra idé att vi gör det tillsammans. Mm.